Ibland känns det som att dagen inte räcker till. Efter att ha tagit sig tid för saker som att handla mat, gå till posten eller hämta kläder från kemtvätten. Var är din egen tid? Leveranstjänster kan hjälpa dig. Men traditionella leveranstjänster har sina egna små hinder. Vad händer om ditt paket lämnas ute i regnet? Eller stjäls från dörrtröskeln? Vi introducerar Glue in-home, nästa generations leveransservice. Med in-home levereras dina paket direkt till ditt hem, inte bara till din tröskel. Det är perfekt för den upptagna individen som alltid är på språng. För familjer som spenderar tid tillsammans. Även för alla som hellre vill lägga tid på det de älskar. Det är enkelt att använda. Först måste du skaffa ett Glue Smart dörrlås. Eller om du har ett befintligt smart dörrlås kan du länka det till ditt konto med vår lättanvända app. Därefter beställer du helt enkelt dina produkter online från samarbetande e-handlare och uppgraderar din leverans till in-home. Och det är allt! Du kan fortsätta med din dag, så tar vi hand om resten. Med in-home behöver du aldrig oroa dig för säkerheten. Varje in-home-chaufför använder en kamera. Du får ett videokvitto som bevis. Så vi är helt försäkrade om något går fel. Återgå till det du älskar att göra istället för att slösa bort tid på sysslor och ärenden. Glue in-home. Bekvämlighet levererad. Besök gluehome.com idag.